lagt först. Vi lovar gode, vi synja noja sång. Vi der och prästa skabor ur öt och natten. Vi lyfta händer i ro. Lampen som driver väg till Biarvik. Jesus, som en Guds liv i dag, må vi frälsa och gara. Vi ber och heilagt folk, vi lovar gode, vi synja nordjans sång. Vi ber och prästa skäpor, ur röd och natten. Hej till alla som fylla vi är hemma. Jag hoppas att ha det gott och är snäll dövnon. Kvälls för att ha ett malt ungdomsmöte. Här som Johan Pedersen kommer att tala. Och så är Sintja. Och titta välkomna Sintja vi är hemma i snäll. Jag hoppas att lycka finns att bli upp på Matteus 26. Om titta här på ytterligare hemma. Här för Jesus vid där så är någon ut till Getsemane. Här han blir till färgen. Och sen först då han blir till färgen till. Til ferien. Og første bønnen då i vers 19-21, her Jesus sier, «Ferien min, det møvlet, så lær denne kærlek fær fra meg, ta ikke som jeg vil, men som du vil.» Og hvis første versen om virkegrensen, det er altså alt sikkert vi støvende, og kanskje sånn ringt vi at kvillet er som her i nattlær, og vi leser i versen 18 og i 8-21, at han sier, «Salmon er ekvillig av sorgerbonden.» Men så i neste versen så är det nästa bönen, eller vers 24. Här säger han att färg min kan sin kärlekar inte färg fram mig. Mår jag dräcker han så väl vill jag ta in. Och långt här är det tryckar jag tog som god att ta fyra i han. Ja. Och i vers 44. Här är det tredje bönen när han säger, eller här säger att han ber tre för och säger som gör. Och här säger att han ännu tryckar vi stövna. Och till en gång använder klockan nästan nu att alltså ja vi all under bön och det sen går ja så vi kommer att kika ju är som planen som han har för oss ja Jessica Johan ja så jag vill lägga ner här center och 18 till så kommer representanten Sanchez och så kommer Johan Pedersen att tala. Go go det tack så för vi kunde vara här idag. Jag skulle vilja ha ett ungdomsmöte i Kjolten om stunden när det är ett sådär gård. Tack för att vi kunde bygga allt och att du alltid har i rocken. Tack för att du görs för att du kunde minna sig med påsken. Och bygga mig vid möten och vi är alltså fylla vi är hemma. Vi är vid timon och allt tack här. Tack för allt och lägg allt i det händer. Amen. Ja, tack för det Ragnhild. Og for synes jeg nok sannsyn nå, Arjen Jan Pettersen kommer at ta lukken, synes jeg nok få sannsyn. Det første sannsyn synes jeg kveld til takk at frelste meg. Takk at du frelste meg. Først er det du er mot alt og alt, jeg vil prøve deg, du.
lightin' han hevor frun, ja, amen. Moi van ei sed, aten. Maie o mes konko, o fide ti. Jesus, my Bible, have since decided. Lead Roba, sorry, good. Come and ruin it. Or to do it, last minute. That så färd det syns jag känner till det här. Give her new till day.
Så synes jeg det en sang av Johan kommer til alle, og det Herre Frelsere. Djevul kraftu mei
du gav til meg at det halte med tjater hånd du leie med støvult fra av det Herre min med oss Gjørs vel, Jan. Ja, takk fyrir, Filip, og takk fyrir tid. God kvöld, all tid som loja av, heima vi hus, vi teltna og vi sjånvarspe, til, jeg synes rundar litt, vi kvöld. Høstkvöld blir det å være fullt hus av ungkon her i Ibneser, men i kvöld så er det så bare vidt. Men det är gott att vi kunde vara samman allikavel och hända en hot. Och vi tar vara töknarna till att på hända maten allikavel kunde hava ungdomsmöte som vi plöja. Och jag huxar om detta är vi att vara samman. Jag huxar att snacka syndrom till här i kväll. Och i samband vi tog in funden som var i Jar här i Lökmöver och landsens kostnå snackade om att öppna land i atter spärkligande. Så säger en vi mästare till dessa till ända tog in där fonten att det som öll såg du boja och efter det här heter att när kunde vi vara samman att det som folk var spänta på höjra var en tojarlinja eller ett dato eller när var utlidna för det att vi kunde komma samman att vi snackade om detta vi skulle hålla avstånd och vi skulle inte komma för nek och samma steg så vi gör det och Vi mörkare nämnt detta att det som vi är spänta på att veta till er när kunde vi komma samman att. Jag hörde i en ära utvarsändning. Ja, jag hörde en utvarsförtöjna. Nu tar jag man sitter hemma och känner en bättre att göra. Om det är vi samskifte och samfälla. Och vi kommer att snacka i hula igen om det här vi är samman. Och här som vi kommer att ta sig om... Det är sociala milaner och hovast heter sociala milar görs nog så sammanskående och nog så närvarande så är det nu att det inte är nog. Det är inte nog av närvaro till att vi är samman och i fjärrstöv som vi ju skulle vi följde till med någon så när vi får bara dessa sjukna och dessa döv. Och detta fem ihåg som heter att vi som människor vi är en vera som är skapt att vara samman. Vi är skapt till närvaro.
vi är skapt till att hittast, att snacka samman, att vara samman om en gåvan kaffemån, att häva en gåva samröve, att synja samman, som ägstna är ett tema i sådana här som vi tar oss synja samman och en annan hot än kanske vid platt och till vassler och till höver här som kommer samman. Vi är skapt till en gåvan familjedövra, vi lagkugga ljuset och bötlentöj. Vi tar vårt hörv att spela spöl samman, täcka gott partnerspel eller risk eller settler samman vi går om vi någon är kvalte. Och vi tar bruk för det kvarn öron. Vi tar bruk för det att prata samman. Vi tar alltså bruk för det bara att vara samman utan kanske ta hackre ändamål. Bara att vara samman är en grundläggande törv som vi människor har. Och jag husar om detta att så lätt när är vi skapt. Och vi husar kanske inte om detta till dagligt, tar vi få hända törven däcka igen, men akkurat nu är det så lätt när att vi kunde inte ta. Porsen är det och vi plejer kanske att mötas som familja, ha en gående övra och hugga oss och vara samman vid termen som vi tar runt om oss. Och vi kunde inte ta. Det är tidigt från oss, bara inte nu. Vi vana att ta väntor allt efter till det normala så kött som gör det, men akkurat nu kunde vi inte ta. Och kanske akkurat nu så tar vi hur stora törvret är av Jesus. Och som det är en gänga så ser det hur som är, så ser man bara hur man saknar det som har varit. Det som har varit dagliga, det som har varit luttla, det som har varit normala. Att vara samman vid öron. Och jag vet som vi märker någon och i utvärlden och som mannen som snackar om det här, i utvärlden rätt och jag vill ha att höra vad vi är samman. Och vi tror att det är att vi är vårt skapt, tror jag att vi har en skapare. God, han har skapat allt. Han har skapat universet, han har skapat alla hemmen, han har skapat hjörna och han har även skapat te och med. Han har skapat oss, akkurat sådär som vi är då. Han har skapat oss sådär vi har ödlighet som enläggen och ödlighet som törven som vi har. Och vi har ändå törven att vara i närvaro till vår öron. Vi har ånden tatt och på och att vara tatt och på ånden sådär som nu vi har beskrivit det. Och här är en parstra som ger oss till en människa. Här är en parstra av våra människighet. Att vi har törva för en öron. Och vi som tryckvar, vi tryckvar ägstna att vi har en annan långsel än nu, Jakob. Och till långselen efter gode. Vi har långsel efter att vara i närvaro gods. Vi har långsel efter att vara samman vid gode. Har vi kommit samman ungdomsmöte i händan hot, så är det självande för att vara samman vid för en öron, men till ägstna för att komma samman att höra om god. Året säger att efter frälsetöjnet troar salmoin i boje efter åretöjnen. Vi troar efter gode. Sal okara troar efter gode. Du som lyder av, jag vet inte hur jag strövet du ärst. Kanske ärst du en som vanligtvis samlas på ungdomsmöte här i husen eller ärastes. Kanske ärst du äldre än det och samlas på möte till möter. Kanske gång du kyrste, kanske gör du också annat. Men det vi tar väl felaktigt är att sal okara troar efter gode. Och hesen långslen kan bära nöktast via färda till hans ära. Vi röjna att nökta hända törven vid ödlom övlion öron. Akka som vi röjna nökta törven efter närvare och samfällaje vid ödlom övlion i det. Med landa heta som vi gör bara nu. Vi röjna förkället kan man säga syntetiskt och tar rikar till en vissa mån. Men tar rikar inte i långtiden. Jag husker att jag som är med sig det sådär snar. Och jag faktiskt inte husker om det akkurat åren. Jag har hört oss i åren och gjort oss den där dagen. Vi lönjast efter närvaro. Och till åkken är det sådär snar. Vi lönjast efter gode. Och för att komma till god så må vi till son hans herra. Vid minnast av påskon är Jesus Kristus. Där fötter in i händan heim. Att han levde. Och han var här mitt i lockarna i ena tog. Och vi minnas av påskon hur han blev tidsen av döven. Vi minnas till bättre ägstna att han rörs upp och att han har präckvar sig av era sån gods. Och vi må till Jesus för att komma till god. Vi må till Jesus för att nökta
hendan grundleggjande långselen. Ta troan som salakar hever efter skaparen om vi måa till hans ära. Och han är den enaste som kan nökta hettar. Jesus säger, jag är vävren, sannleggen och löve. Ången kommer till färden utan vi mer. Det ska ången iververa att det är den enaste som nöktar hendan törven. Det är Jesus. Vi kunde pröva forskjelligt, syntetiskt. Vi kunde halta oss underhilden. För så vet att löve. Och det kan gänka så som så. Men fyra är finna att han sanna frien och välja glädjena så må vi leta till hans öra. Vi må tryckva av Jesus. Och själv har vi inte allt mitt liv och sundagsskola möte. Jag också möter vi att tryckva Jesus. Och jag hade inte varför en korsgön och åker vidgjort heter en annan hot. Att jag fick ett, kanske ett annan ljus för att vi tryckva. Vad är att tryckva? Det är något som vi kanske tackar för givet. Något som kanske inte snacka så nekva om. Men vi kommer att ha lust att trygg sådana som ett anligt. Jag ser det som ett anligt av ett kvart. Vad är det som jag har sett mot ett anligt då? Vad är det som jag i dagligen sett mot ett anligt då? Vad är det som är livet efter och hur livet sådana som är livet? Vad är det grundläggande anligt? Och jag har också gjort en coronadövning att nekva av det som vi sett i åkara anligt då. Och det kan vara så medeljande nekv som vi det inte kunde som vi kunde fyra man och sågärna. Och det kan bara vara att flytta oss runt vid transporter. Det kan vara att vi släpper inte av landet någon, vi släpper inte efter, vi kunde inte hatta. Allt det som vi hade fullt anligt att fungera i, det är kanske inte mer av samma hot. Nekva då. Så det här grundarläge, det är inte här. Och vad sätter vi så åker anligt att nu? Och vi är nog nekv vi mer som lustar väl efter tojenten och är jag kvar en tojent har funnits som landstorskipa 4 och vi lustar väl efter vad det är som tar sia. Vad är det som vi skulle göra? Hur skulle vi förhålla oss? Vad skulle vi fokusera på? Vi ser att åkara anligt av att det som det kommer vi till rätt och till er gott för oss. Vi ser att åkara anligt av att det tillmäle som är från landslagten och från fjortan och från tajmon att det är till åkara bästa. Det är åkara anligt. Till det som vi bygger åkara anligt av som dövon och som ska få oss i djöken heter. Och det blir så klart för mig och det är nog för oss nötlån hur tydligande det är att sätta åkara anligt av det som är rätt. Jag också om du diskuterar dig händan och handla strategierna. Vad är rätt att göra? Och hur du anligt av hälsan? Hur du anligt av hälsan? Och välja kan jag vara gjort där. Hur du anligt och hur du anligt? Och som heter, och har anligt till min ekva sia. För att det här var vi ett anligt. Ja. Och att det visst, och det är att det är inte som är tryggare sätter sig ett anligt av en årgods. Det är inte som är tryggare sätter sig ett anligt av en Jesus Kristus. Det är hans svitjer och hon inte. Och vi som tryggva här var sett och har anligt av Jesus Kristus. Och vi fyllde hans ära tillmälen. Vi hållde oss till han. Och han teg sig av oss. Och hur skulle vi inte till han? Han har ju givet oss allt. Jag också heter det som bispren säger att det är kvalitet i sjönvarsnån. Och jag heter inte ens sjönvarspresidierande. Det kommer en ekvin. Här han säger att God har givet oss den största hjälparpackan. Jag också heter det en vöker mynd, en praktisk och tygarhöskande mynd. Att vi har finnit den största hjälparpackan. Vi var ju nej, men God han köpte oss lejs. Han gav oss en hjälparpacka. Och som vi gör till öron hjälparpackan så ska onkel Jalta fyra hentan hjälparpackan. Året säger att God visar kärleka så inte lockar vi att Kristus döje för oss medan vi än var och syndare. Och det som blev betalt det var det ultimativa sonne Guds han döje. Han döje för att vinna oss en fria frälso. Och tusen lustar om du har varit nekva möte eller ångat du har varit möte. Eller om du har hørt snakk om Jesus, eller har hørt lyd om Jesus, hette galdene for dere ødel. Vi er ødel kjept fri, og det er ikke måneder av nøkene av dere. Vi er ødel i samme støv. Vi er ødel av samme hatt, støtt i vanta, til å gjøre. Men vi kan se dere anlitt av han. Året kommer vi til lyften og næsene, kattla med, tann det til hverst du nei, jeg skal bjerga til her, og du skal prysa med her. Kattla av med, Tandet du är stunnig,
Jeg skal bjerga ter, og du skal prysa mer. Og etter vers Sibar, først og fremst sjående til til andalig nei som et øtl er jo i, til vi kunne ikke komme ui nærver gods. Kattla av han, om du erst i andalig er nei, om du føler hese neina, kattla av han. Og jeg velger så eisen jeg tolka etter og annan hot, at om vi dyr nei og annan hot, om vi dyr nei salarliga, tumliga, om vi öttast, om vi dava angest, om vi stora fyrir framtøyne, kveta skulle vere, kattla av han. Han skal bjarga okkon, og vi skulle prysa honom. Jeg vekker vers, som vi ikke har vi hørt nærkran sige at det ikke er galtande fyrir teg som tryggva. Jeg omgang hørt sige at jeg har prøvet det, men det er rikka ikke. Hetta rikkar i öllum förrun och hetta helter i öllum förrun. Vi tar törva gode, vi tar törva hans nerver. Och hon är fru för jag knöll affära till. Hon är otrejta. Hon är inte trejta av någon utvårstes. Vi kan färra till god och ta tryggheterna som han ger oss kan inte täcka från oss. Inte vante, inte otryggleite, inte stry, inte farsöt kan komma mittlen oss och god. Har vi färd till hans ära så är vi allt uttryck. Året säger ägstene, vi missar att vi inte måter, nej. Om så utvårdes människa och gånger grundar, ändå nu just har invårdes människa och gånger deje från därifrån deje. Till trångt och gånger som är stockot och lött, viskar och gånger större och större iverflow, är vi av fittling av dörd. Och vi tar vi av inte ett könliga för eja, men ett okönliga, till ett könliga är tymligt, men ett okönliga är vi. Og hette er glede bådskapen som vi tar av bedre kvalt. Hette er bådskapen om vogn, at det er vogn for det, for en stokken av oss. Det er vogn for det mer, og det er vogn for det her. Det er vogn for oss, tog, at vi tar av mot ikke den store hjelperpakken, hvis vi velger å trykke for. Og jeg husker et enda av Jesus, stendte første Petersbrevet, men god allra nøye, som kattler jeg tikkene til evige dårdsynene, og Kristi Jesus er, etter løying stuttatui, han skal fullkomna stafesta styrkja grundfesta tikkun. Hansara er valde og i aldur og allar efr. Må hetta vera tröst og alit og vona okkara og hesson døvun som vi skulle gjøkt om herren signa årsut til okkara. Takk fyrir, Johan. Og her enn vi enda, så sender jeg vidt tversanker, og da fyrir jeg her kom godt. Vi miskunn tog
halkast här till tår Men tråer till tår gå Ta bromen är fan och inte Äntor nor charmen Nu är jag som tog i massöken God men tog i mig känder lurka Men vi är med som tog i nöleska med Vi är med som tog i nöleska med